mig typ mest. Det är som att det tog det. Det är flugor också till det. Och någon har ätit upp på tanken där. De är helt inne i det. Man ser så här hur det är. Man slickar. Man slickar på den och drar ifrån. Ja, det kanske är för att de ska få luft. Jag tror inte det. Doesn't come now, they come later. But the lines will depend on there are no males coming now. Yes. Yeah.